Jag är välkommen till dagens avsnitt av SD-podden. Idag kommer vi prata om korruption och vaccinering. Med oss på tråden har vi dels Gabriel Wallgren och Willy Lax. Det har hänt en del de senaste veckorna här då och då undrar jag, kan du redogöra för vilken ordning allting har hänt så vi får en inblick till att starta upp på? Ja, det startade tydligen med att man hade en skvätt vaccin över fredagen den 15 januari. Och då fann man för lämpligt att socialchefen i Nässjö, som för övrigt är bosatt i Eksjö, skulle få den här överblivna vaccindosen. Och då ska man ha klart för sig vad som gällde då och i viss mån fortfarande. Men det är alltså så pass tidigt som den 15 januari och man hade ju bara börjat med vaccineringen den 27 december så det var inte särskilt många personer som hade fått den här första dosen. Vi vet av den första statistiken som kom, så hade 951 personer fått en första dos, men det är först 9 dagar senare, den 24 januari. Så vid det här tillfället, då de som var beslutat skulle få vaccinet, det var 900 anställda omsorgspersonal samt då alla dessa brukare som är flera tusen. Och man kan ju uppskatta då att vid vaccinationstillfället den 15 januari då hade ungefär 500 personer fått vaccinet. Så det var ju tusentals kvar att vaccinera i fas 1. Ja, då har vi ju med oss Willy Lax som är ledamot av socialnämnden. Och du var ju på möte den 27 januari, Willy. Hur utspelar sig saker och ting där? Ja, det är ju så att den punkten som gick under begreppet genomgång av pandemin tog ju socialchefen upp en lång föredragning som varade i 45 minuter. Och jag kände väl att det var en alldeles för lång. Vi fick inte ställa frågor under föredragningen utan de skulle vi få ta efter. När vi kom efter genomgången så tog jag upp frågan om socialchefens så kallade restdos. Han hade ju förklarat i genomgången hur pass påfrestande hela situationen var med alla regler och hur mycket man jobbade med det här. Så han underströk hur pass utarbetad han var i situationen när detta hände med restdosen. Jag tyckte dock att man skulle ha en opartisk utredning på det här. Men fick inget gehör från någon utav de övriga ledamöterna, utan man tyckte att det skulle vara utagerat för socialchefen hade ju trots allt bett om ursäkt. Det hade dock skett en utredning utav bland annat medicinskt ansvarig sjuksköterska, tror jag, och socialt ansvarig socionom. Och man tyckte väl det fick räcka med det. Jag ställde då frågan vem som var deras högste chef. Och det svarade man inte direkt på, men jag drog ju snabbt slutsatsen att det var ju faktiskt den de utredde, socialchefen. Och sen tyckte man att någon övriga ledamot tyckte att det rörde sig om krig och vi hade inte tid att älta det här mer. Men jag kände ingen tillfredsställelse med det svaret, utan jag fick nöja mig med det. Men sen kom ju detta upp i kommunstyrelsen 3 februari. Vad hände då, Gabriel?
Ja, jag har ju pratat en del med Lennart Forsberg som sitter som våran ledamot i kommunstyrelsen. Och han tog upp det här då att han ville tillsätta någon form av utredning kring det som hade hänt för att se om att utreda helt enkelt om det hade förekommit några missförhållanden då den 15 januari. Och det slogs ju helt ner då. Han fick inte kräva det därför att det var bara en informationspunkt på dagordningen och inte en beslutspunkt, så han kunde inte ens reservera sig mot någonting. Så i protokollet finns det ingen anteckning om detta. Och sen har det ju då förekommit ett antal artiklar i tidningen om det här också. Fram till den 9 februari i år då. Och kommunstyrelsens arbetsutskott. Och vad var det som hände där då, Gabriel? Ja, då på Anna Gerebo, Moderaternas initiativ, så ville hon få till stånd en granskning utav händelseförloppet kring den här händelsen, och våran Lennart Forsberg då anslöt ju sig till detta. Men då är det ju på det sättet att det är 5 ledamöter i kommunstyrelsens arbetsutskott, och det krävs ju då minst 3 för att ett förslag skulle vinna gehör. Så att istället blev då beslutet att lite uddlöst kan tyckas att Socialstyrelsen ska göra en redovisning av rutiner för hur restvaccin samt dokumentation av dess hantering och sedan återrapportera då. Så att vad Moderaterna och Sverigedemokraterna ville, det fick inget gehör i kommunstyrelsens arbetsutskott. Slutar vi oss fram till kommunfullmäktigemötet den 25 februari där Lennart Forsberg gick i talarstolen. Och vad som hände där, det kan vi lyssna på här. Tack ordförande för att jag fick ordet och övriga lyssnare som eventuellt vill höra. Svaret från Anna-Karin Magnusson i samarbete, så vitt jag förstår, med Ann-Katrin Gunnar. Speciellt svaret på fråga 3 i Safes interpellation tycker jag är faktiskt mycket märklig. Å andra sidan så är jag inte helt överraskad över svaret, då kommunen på alla tänkbara sätt söker undvika att se mer allvarligt på det här ärendet vad gäller vaccination, och därmed av Safes interpellation framgår en motivering som föregår frågorna att vaccin, citat, ska erbjudas den som har störst behov av skydd och det före den som löper lägre risk för allvarlig sjukdom och död. Mycket riktigt, detta ärende togs upp i arbetsutskottet 9 februari i år. Och arbetsutskottet, är observera, består av 5 stycken ledamöter, ordinarie ledamöter, varav 3 från den politiska, låt oss kalla det för majoriteten. Från oppositionens sida så fanns det ett yrkande som sa yrkandet följande, att ge socialnämnden i uppdrag att granska hanteringen inom socialnämndens verksamhetsområde, samt att det är, citat igen, viktigt att klarhet ges i vilka omständigheter som låg till grund för beslutet att hantera restvaccinet som bland annat gavs till socialförvaltningens chef. Slutcitat. Mot detta yrkande stod Anna-Karin Magnussons yrkande om att, citat, socialnämnden har att återkomma med redovisning av rutiner för restvaccin samt dokumentation av dess hantering, slutcitat. Det vill säga ett yrkande som helt kommer att friskriva oegentligheter med vaccineringen av bland annat socialchefen. Det vill säga, som jag ser det, ett fullständigt urvattnat förslag för att undvika att ta tag i problemet. Arbetsutskottet kommer att besluta i enlighet med ordförandens förslag, det vill säga 3 av politikerna i majoritet
citat, vann över oss två andra i opposition. Och detta är inte alls förvånande enligt min uppfattning. Man gör en arbetsrättslig fråga om socialnämndens olämpliga beteende till en rent politisk fråga på grund av att Mats Persson på olika sätt gjort avbön. I cirka 25-30 andra kommuner runt om i landet, regioner, har man tillsatt olika utredningar för att juridiskt undersöka vad som hänt, dock icke i Nässjö kommun. I ett antal kommuner har de som, låt mig säga, fuskat sig till vaccin stängts av från tjänstgöring i avvaktan på utredningens resultat. Så icke här. Kommunen har en väl fungerande HR-avdelning samt tillika en nyanställd kommundirektör. Varför inte låta dessa få göra sitt jobb utan inblandning av diverse olika politiker som kanske överhuvudtaget inte alls förstår den arbetsrättsliga problematiken eller lagstiftningen. Detta med att dessutom friskriva socialchefen utan denna undersökning gör att man eventuellt öppnar en dörr som innebär att nästa felaktighet som begås av en kommunanställd behandlas. Givetvis på samma sätt, det vill säga friskrivning, kallar det för det. Därför att även hon gör avbön på motsvarande på det sätt socialchefen Mats Pettersson gjort. Något annat beslut kan inte kommunen ta därför att de tidigare i det här fallet har målat in sig i ett hörn. Och låt mig ge ett exempel. Att om en arbetstagare här i kommunen slår någon annan, om man får använda ett vanligt uttryck, på käften och som då rätteligen borde sägas upp alternativt avskedas i enlighet med lagen om anställningsskydd, måste man alltså friskriva vederbörande på grund av det tidigare prejudikat till Mats Pettersson. Och avslutningsvis så vill jag framhålla att vissa kloka jurister är övertygade om att det eventuellt kan föreligga en så kallad vänskapskorruption, det vill säga en utvidgad nepotism. Tanken svindlar ju inte direkt så i fallet, med tanke på alla berömmande ord gentemot socialchefen från våra ledande politiker som framgått i bland annat Smålands Dagblad, mitt hemorgan i det här fallet. Och som sagt, det sista ordet är det således fritt enligt min uppfattning för var och en att överväga en polisanmälan i detta fall om eventuell korruption. Slå 114 den som önskar och anmäla ärendet för korruption, vänskapskorruption. Tack för ordet. Och replik på Lennarts Det var en ordningsfråga först. Ja, Ann-Katrin Gunnar har begärt ordningsfråga. Vi släpper in dig först. Ann-Katrin Gunnar, Centern. Tack för ordet. Jag tycker det är märkligt att Lennart Forsberg kan få angripa och lägga ut namn på en av våra förvaltningschefer. Det går över allt annat. Vilken arbetsmiljö ska vi ha för våra tjänstemän när de angriper dem i den politiska debatten i fullmäktige? Nu tycker jag det får vara nog. Tack. Och replik har begärts av Anna-Karin Magnusson också på Lennart Forsbergs inlägg. Ja, Lennarts uppfattningar i generella termer tänker jag inte ha någon uppfattning om. Men det är en skam för Nässjö kommunfullmäktige att man angriper politiska tjänstepersoner vid namn när de inte har en chans att försvara sig. Tack ordförande. Jag är medveten om att jag gjorde en bedömning huruvida jag skulle nämna socialchefen vid namn. Och jag står fast vid att det är inte fel att göra det på något sätt. Det är bara att slå upp vilken tidning som helst i Småland så nämns vederbörande vid namn. Och vad Ann-Katrin Gunnar och Anna-Karin Magnusson anför i det här fallet, det fäster jag inte minsta hänsyn till. Det är heller inte förvånande att en eventuell attack gentemot mig kommer från dessa individer. Tack slut. Det verkar som att man förflyttar fokus från händelserna egentligen till formalia och kritisera vår gode Lennart för detta. Vad säger du om det, Gabriel? Ja, det är ju ytterst märkligt alltså att istället för att diskutera överhuvudtaget det som har hänt så flyttar man allt fokus till någon gammal överenskommelse om att inte nämna
då verksamhetschefers namn i kommunfullmäktige. Ja, det är väl upp till var och en att bedöma vad som har hänt. Apropå det här med sådana här konstigheter och det man eventuellt kan misstänka då är någon form av korruption. Du Mikkel, du hade ju läst en väldigt intressant artikel i Dagens Samhälle. Kan du berätta lite om vad som stod där? Ja, då kan jag säga så här att Dagens Samhälle är ju en tidning som går ut till alla förtroendevalda i Sverige. Det är väl 30 000 exemplar, va? Och så alla människor får inte den i handen. Men det finns en artikel här med stort uppslag på framsidan och mittuppslag där man då intervjuar en professor i förvaltningsrätt, då, Olle Lundin. Och han säger att man bör titta i spegeln och fundera en stund om man har gjort något som man inte vill ha att Expressen ska skriva om, så är man i alla fall på väg åt fel håll. Professorn har ju också då forskat en del på detta med korruption och säger det att det har varit den senare tid har varit en kraftig ökning av telefonsamtal till honom som rör sig om korruption på myndigheter och så. Och jag kan väl läsa upp ett citat här och så kan vi då fundera på det. Han säger så här, citat: "Vi kan väl hålla oss till den internationella definitionen av korruption som handlar om att man utnyttjar sin maktställning för att tillskansa sig antingen sig själv eller någon annan en förmån. Det betyder att det inte alls behöver vara olagligt, men det kan ju lika förbannat vara korruption." Och då frågar tidningen frågar de Olle då: "Anser du att det exempelvis är korruption om någon på tveksamma grunder går före i vaccinationskön?" Frågetecken. Och då svarar Olle Lundin så här: "Ja", svarar han. "Och det är ju också anmärkningsvärt att när de får de här slattarna över så dyker det alltid upp en chef. Det är aldrig vaktmästaren som råkar gå förbi." Inställa sig inom 6 timmar för att få den här slattvaccinet. Så som en stark motståndare till slumpen så tror jag inte att det är en slump att det alltid är en hög chef som dyker upp när det vankas vaccin. Då har vi ju nästa pilsner här då, och det är ju professor Bo Rothstein som är statsvetare, och han har tydligen blivit intervjuad eller skrivit någonting i Expressen. Har du koll på det, Gabriel? Ja, den här killen Bo Rothstein, han är ju då professor i statsvetenskap vid Göteborgs universitet. Han har tydligen varit gästprofessor tidigare i England också, om jag har fattat det hela rätt. Han gör ju en liten internationell approach på det här, för han pratar bland annat om att vi är ganska dåliga svenska jurister om att ta upp grundlagen så att säga i rättstvister och så vidare, och det är väldigt sällsynt att man åberopar grundlagen. Men han menar i det här fallet att alla de här personerna som har brutit, alltså som har gått före då i vaccinationskön, de har brutit mot regeringsformen som är en av våra grundlagar. Och för att citera honom då så skriver han: "Domstolar samt förvaltningsmyndigheter och andra som fullgör offentliga förvaltningsuppgifter ska i sin verksamhet beakta allas likhet inför lagen samt iaktta saklighet och opartiskhet." Och det professorn då menar dessutom, det är ju då att man inte bara då har brutit mot det här likhetsprincipen, utan att det dessutom är ett grovt brott begånget här, eftersom det de facto är så att
när någon går före i vaccinationskön så är det ju faktiskt en person som borde ha fått det här vaccinet som står betydligt högre upp på prioritetsordningen och faktiskt då utsätter denna person för smitta som i värsta fall kan leda till att vederbörande mister sitt liv. Hanterar det på lite olika sätt i olika kommuner, och vad jag har läst i alla fall så är det ju ett fall i Upplands Väsby där socialchefen också har gått före i kön, och där var det andra bullar, eller hur Gabriel? Ja, vi känner ju inte till så att säga omständigheterna i det fallet, men där verkar det ju vara så att socialchefens chef, nämligen kommundirektören, har vidtagit åtgärder genom att först stänga av socialchefen och då förmodligen gissar vi dels inlett en utredning eller granskning om vad som har hänt och efter det inlett en arbetsrättslig utredning som då tydligen man fann här då dels att socialchefen hade tillskansat sig en förmån som han inte borde ha fått, och följden utav detta blev att han avskedades. Hur den ena kommunen och den andra kommunen hanterar sådana här frågor. Ja, Mikkel, jag vet inte, vi kanske ska runda av där. Vi har väl inte så mycket mer just nu. Vi får väl i sådana fall, om vi får anledning till det, att återkomma i det här eller i andra liknande ärenden. Förhoppningsvis inte, men ja, vi vet inte. Tack för att ni har lyssnat till SD Nässjös podcast. Hej! Hej hej! Ja, och jag får tacka för idag och hej då med er. Hej då!